En viktig seger såklart. Det är nu tävlandet börjar. Så... Det var inte så enkelt som alla trodde att det skulle vara. Liksom, och Vi visste om det. Brage är ett bra lag. Så... Ja, skönt att ändå vinna med lite större siffror. Ja, de stod bra. Ett bra lag. Liksom, och man... Det var det man förväntade sig. Vi visste om det. Kanske folk runt om trodde att det skulle vara en enkel översköning. Men det är aldrig så. Liksom... Det är svårt att möta superettan-lag och Brage ett bra lag. Vi är inte riktigt där än känner jag utan det finns ju såklart, vi gör en okej okay match men det finns förbättringspotential om man säger så. Så jag tror det kommer bara bli bättre med tiden. Jag tycker det var ett bra mål. Spela fint från ena sidan, vänder ut, sen får Abdo bollen. Slår en fin pass där, Viktor släpper den till mig som kommer bakom honom och placerar in den. Ett bra spelmål, ett skönt mål. Sen så, 2-0 målet liksom, vi pressar dem och vinner tillbaka bollen. Och... Det hade nog blivit mord på plan om, om det inte hade blivit mål om, om Josef där, när kunde passa med hur enkelt som helst. Men det är sånt som händer, liksom. den forward, det är det de vill göra, de vill göra mål. Så det är okej okay för den här gången. En spelare som jag, som är en av de äldre, jag blir väldigt stolt och glad att se att de här yngre som kommer in och gör det så pass bra. Jag har sagt i andra intervjuer om Montander att jag tror att han blir kvar i Sverige så länge om man bara fortsätter på sätt som han har jobbat på. Och Josef har varit med oss sedan förra året, eller ja, ett år, och har varit jättebra. kämpat på hela tiden liksom. och jag, jag tycker de förtjänar all framgång. Jag har längtat liksom. Jag gillar inte direkt träningsmatcher. Jag vill tävla liksom, och få göra det inför vår publik med så mycket fans bakom oss, det är magiskt.